ikväll. Ikväll hade jag och Lars tänkt visa er ett korttrick. Lars, du vet vad du ska göra? Ja, jag har en kortlek här som jag tänkte att någon skulle dra ett kort ur som sitter bra till. Skulle det vara okej för dig? Du kan bara peka på ett kort här och när du har pekat på ett kort och tagit det så visa upp det för kameran och publiken och titta på dig själv, men inte för mig och inte för Charlie. Okej, du kan peka på vilket du vill. Ja. Varsågod. Inte för mig. Nej, men. Och så stoppar du tillbaka det var du vill. Ja, du kommer ihåg. Ja. Ja, så blandar jag lite tjusigt här. Jag är inte så bra på det här med att blanda, men jag tror det räcker. Ja. Perfekt, Lars! Mm. Nu börjar showen! Släpp in de ryska trapezartisterna! Ja. Okej. Okay. Kom in. Om ett ögonblick kommer jag att lastas in i den här kanonen. Lars kommer att tända på stubintråden och jag kommer att skjutas genom luften. Samtidigt kommer Lars att kasta alla korten upp i luften med sådan exakt precision att jag kan fånga rätt kort med tänderna och sedan landa säkert i de ryska trapezartisternas nät. Allt klart, Lars? Ja, man kan väl säga att det här blir kanon. Va? Allt klart? Vesman, jag kom. Det betyder att stoppa in idioten. Oroa inte barn, jag är ett proffs. Och dessutom finns det sjukvårdare och brandman på plats. Är det okej, Charlie? Jajamensan! Du ångrar, snart är det för sent att ändra sig, för då tänder jag på snart. Okay? Jag tror att det är för sent att ändra sig redan. Ja, väl. Allt väl! Okej. Jaha, då är det krut som gäller här. Här slösar vi inte på krutet. Sådär. Och så en stubin. Och en... Beredski! Ja. Mm. Oj då. Fort. In hit. Charlie! Charlie! Rutor 10! Charlie Temper! Lars Leijonborg! Lars och Charlie! Ja, det här var ju som sagt ett riktigt kanonnummer, måste jag säga. Tack. Ja, varsågod. Vad fin du är, Charlie. Det är min frisyr, jag vill inte se löjlig ut.